och varmt välkomna till Biståndskvarten. Jag heter Anna Stenvinkel och jag är generalsekreterare för Forum Civ. Riksdagsvalet närmar sig och vi på Forum Civ vill träffa några av riksdagspartierna för att höra vad de tycker om svensk bistånd. Vi vill ta lite tempen på vad de tycker om olika frågor. Och idag vill jag hälsa Magnus Ek, biståndspolitisk talesperson för Centerpartiet, varmt välkommen hit. Tack så jättemycket. Trevligt att ha det här idag. Och ni har ju ganska nyligen uppdaterat er biståndspolitik. Och det, vi har ju pratat lite kort om det precis innan här nu. Och dina ögon glänste bara du började prata om det. Men vad var roligast med att göra det här? Och det var så mycket som var kul med det här. Men jag skulle säga att en av de mest roliga sakerna med det här gjorde vi under en pandemi när man inte kan resa runt i världen. Vilket brukar vara det roligaste. Faktiskt se hur gör vi det här ute i lokalsamhällena och hur fungerar det på marken. Men det roliga här var att vi fick ju träffa, prata med och intervjua, tror jag, snart sagt varenda aktör biståndsområdet i Sverige. Och det var en oerhörd kunskapsinhämtning att göra det. Och man fick en väldigt bra bild av de olika nyttorna av svensk bistånd och vad som kanske också kan skärpas. Mm. Så det var utmanande men väldigt kul. Mm. Härligt, så du har en bra stabil plattform att stå på nu när du ska fortsätta. Det är väl där vi kommer upptäcka den här kvarten. Mm. Mm. Ja. Eller hur? Härligt. Du har några frågor där du ska fylla lite luckor. Om du tar upp de här korten. Absolut. Och sen så läser vi början där och sen så fyller du i. Om jag blir biståndsminister, då skulle jag påbörja ett arbete för att se vad är det vi kan göra allra bäst i Sveriges biståndspolitik. Det här är en av de stora förslagen som vi har också i vår rapport som vi släppte förra året på biståndsområdet. Att skärpa in på det som Sverige kan göra allra bäst eller det som andra inte gör. Och där har vi en del områden som vi skulle vilja förstärka. Hållbara jobb och fattigdomsbekämpning, grön omställning och klimatanpassning och demokrati och rättsstatsåtgärder. Och det här är ju både för att vi har en stark kunskap där i Sverige men också för att det är saker som verkligen behövs i världen just nu. Inte minst när vi ser att människor, att andra kliver tillbaka vad gäller demokrati, vad gäller jämställdhet, vad gäller SRHR-frågor till exempel. Exakt. Mm. Och det jag hoppas då, det är väl att vi får ett fortsatt starkt biståndsvilja från Sverige också. För att vi börjar ha ifrågasättanden kring om vi gör nytta med svenska biståndet. Och det vi tror det är att det vi vet är att det svenska biståndet är något av det bästa och mest effektiva i världen. Men det betyder ju inte att vi inte kan skärpa det ännu mer och vara en förebild också för andra länder. Eller hur? Här har en viktig roll både du och jag att prata om det, eller hur? Jag tror det. Jag tror vi har en viktig roll allihop att försöka stärka det. Den främsta styrkan i Sveriges bistånd är just den här långa erfarenheten, tror jag. Alltså vi har ju varit med egentligen sedan vi hade liksom missionstider på 1800-talet så har vi en relation i vissa länder av att arbeta med fattigdomsbekämpning. Och tack och lov så har det utvecklats sedan 1800-talet till 1900-talet. Vi har ju några helt andra saker idag. Men vi har en erfarenhet och ett oerhört gott renommé. Och just den styrkan i att vara en erfaren kraft för demokrati, för jämställdhet och för hållbar utveckling. Det tror jag är en styrka som inte bara vi ser utan också många andra. Och det är någonting som man ofta hör om det svenska biståndet utanför Sverige att det är uppskattat. Jag tycker att Sverige borde göra mer för att. Och det är det här som är den svåraste frågan att röra på. För det finns så mycket utmaningar i världen, det vet vi ju. Men är det någonting som vi har lyft fram och som jag tror kan vara lite extra viktigt att Sverige gör. Då handlar det just om hur vi lyfter alla de hundratals miljoner människor som bor långt ifrån de stora städerna och som är svårast att nå. Alltså, en majoritet av världens fattiga, de lever faktiskt i landsbygder. Och de försörjer sig ofta av ett jordbruk som är väldigt basalt och som det finns en stor utvecklingspotential i. Och jag tror att vi vill ju verkligen lyfta den breda massan av de som är svårast att nå biståndet. Då behöver vi fundera på hur vi stärker landsbygder, hur vi stärker jordbruket. Hur man på ett hållbart sätt kan producera mer och få en bättre avkastning på det. Mm. För det är så vi tar de första stegen på fattigdomsresan. Det vet vi också från när Sverige blev ett rikare land så handlar det om att människor inte bara ägnade sig åt jordbruk för att försörja sig själva utan att man faktiskt började kunna låna, handla och bli företagare och utveckla näringen. Svenskt bistånd gör skillnad. Ett av de bästa resultaten som jag sett av biståndet är, och nu får ni ursäkta, för nu blir det mer lantbruk igen här. Men den sista resan jag gjorde innan pandemin stängde ner alla möjligheter att resa, det var tillsammans med kollegor i utrikesutskottet till Kenya och Rwanda. Och vi var ute i en by på den rwandiska landsbygden någonstans, jag vet inte knappt vart vi var, långt ifrån Kigali. Och vi var ute hos ett en jordbrukarförening eller jordbrukskollektiv i en by där. Alltså, det man skulle kunna säga är grunden till LRF-avdelningarna jag är uppväxt med. Och det blev så tydligt den praktiska nyttan som biståndet gör när vi ser det här hur ett biståndsprojekt som har fått svenska medel har gjort att de kan köpa in en del ganska enkla jordbruksmaskiner. Och ordföranden i föreningen suger ett spädbarn som någon håller på att amma i publiken. Suger den, lyfter upp och kollar och säger: kolla här! Knubbig unge!
Det här är den praktiska nyttan vi gör. Ja. Våra barn ligger liksom inte på undernäringsgränsen längre. Ja. Och det är ett väldigt, väldigt litet resultat av det svenska biståndet. Men det är det jag tror att vi ibland glömmer bort och som vi behöver bli bättre att påpeka. Det här gör en oerhört viktig praktisk skillnad i människors liv när vi gör det som bäst. Och återigen, där har vi också en viktig roll att berätta just de berättelserna i debatten som är nu och kommer att vara. Colombia is by far the deadliest country for human rights defenders. Defending land, environmental, and indigenous people's rights are particularly dangerous. If you were an environmental defender in Colombia and several of your activist friends had been killed, what support from Sweden do you think you would like to have? Ja, det här, vad säger du? Det här är en extremt allvarlig situation i Colombia. Ja, men det går inte att tänka sig in i hur det är att ha... Att ha engagerat sig för någonting som borde vara basalt och grundläggande och veta att man är förföljd av att ens vänner mördas för det. Det går inte att sätta sig in i den situationen. Det är liksom det första man får säga. Men jag vet ju det att oavsett om vi pratar om demokratikämpar, MR-kämpar, miljöförsvarare eller de som kämpar för urfolksrättigheter och äganderätt. Att något av det viktigaste som vi kan bistå med, det tror jag är... just stödet utifrån som gör att man känner att man inte är ensam och i praktiken också inte blir ensam, att det här inte kan fortgå hur som helst. Och då tror jag att det är tre saker som man behöver se till. Dels att den här typen av förföljelser inte bara kan pågå utan att det blir reaktioner från omvärlden och utan att man får aktion från omvärlden. Där har vi ju en väg kvar att gå. Det ser vi ju inte minst i Colombia just nu. Den andra biten är ju att man inte står ensam i kampen. Alltså att vi gör tydligt att det här är någonting som är Sverige, Europa, världssamfundet står upp för och att vi står på samma sida med de som kämpar för de här basala rättigheterna. Mm. Och den sista saken, det är just kontakten till de enskilda människorättsförsvararna. Det var en sak jag hörde när jag började jobba med det partianknutna demokratibeståndet från en av våra belarusiska samarbetspartner. Där hon sa det, att det är helt enkelt så att hade inte jag haft kontakten mer, då tror inte jag att jag hade levt det. Mm. Då hade hon försvunnit in i ett fängelse någonstans och sen hade hon hörts av igen. Mm. Det är en nytta som vi kanske glömmer bort, men det är bara så att vi har koll på vilka de här människorättsförsvararna vi är. Och det går inte att bara skaffa bort dem, det går inte att mörda dem, det går inte att spärra in dem i ett fängelse utan att man får reaktioner, utan att de vet vart de tar vägen. Så de tre sakerna tror jag är något av det viktigaste vi kan göra. Jag tror också det. Och när jag tänker, när jag pratar med våra kollegor i Colombia och med våra partners, så säger de just det här, prata om oss, berätta om det som händer. Och de är inte bara att vi gör det, men de pratar ju också om de svenska utlandsmyndigheterna, ambassaderna. Prata också om det här i era olika sammanhang. Så här har vi också ett jobb att fylla och också att inte faller i glömska. Du nämnde Belarus nu. Det är ett år sedan det så kallade valet. Här är också viktigt att vi fortsätter prata om situationen som det är där. För det dyker tyvärr upp nya situationer runt om i världen som är allvarliga. Men vi får inte glömma det som också pågår. Så där är det verkligen någonting. Nej, men det blir tydligt från Västsahara till Colombia till Belarus att det här är en läxa som går igen. Och det här är också en sak vi ska komma ihåg när man försvarar också varför vi bör ha utlandsutsända. Ja. Och varför vi behöver ha personal runt om i världen som har en känd kontexten och samarbetar. Det tror jag är oerhört viktigt. Ja. Och då om vi tittar på det vässade biståndet då. Att fokusera och prioritera betyder ju också att vi ska göra mindre på vissa områden. Och vad tycker du då att Sverige ska lägga mindre krut på? Det här var en av de frågorna när vi skrev rapporten som var svårast att få svar på. Ja. Det är lätt att nämna vad vi gör bra. Det är svårare att säga om vi vill göra mer av det vi gör bäst, vad ska vi skära ner på? Det vi har sagt är att vi vill ha en tydligare bild av vad vi tror att vi kan uppnå i de kontexter och de länder vi verkar. Och att när vi har antingen uppnått det eller om vi gör slutsatsen att vi kommer inte framåt här. Vi bidrar, vi kan bidra bättre någon annanstans. Då ska vi också kunna avveckla och prioritera om. Och det här innebär att vi stryker ju liksom inte vissa länder från listan rakt av. Och jag tror att det vore en ganska dum idé ifall jag sitter och säger att land X, land Y, land Z ska vi liksom bara lämna direkt. Men det gör att vi har en starkare fokusering på det här. Och framförallt så har vi velat att fokuseringen ska vara just tematisk. Mm. Så att vi fokuserar på en del av tematiken. Det betyder inte att vi nödvändigtvis måste stryka precis allting annat. Men att vi över tid också fokuserar mer på det som vi tror att vi gör bäst. Ja. Till exempel också, förutom de områden jag nämnt, så tror vi att jämställdhetsarbete måste genomsyra där. För där vet vi ju att Sverige och de europeiska länderna är jätteviktiga för att vi inte ska tappa fart där. Det såg vi bara under förra perioden med president Trump. Att får vi en ny ledare i vissa länder så tappar vi jättemycket i utvecklingskraft. Och det kan ju gå fort också. Vi har ju sett Afghanistan och vi ser det på många håll. Så här gäller det också att kunna hela tiden vara flexibel och kunna följa den kontexten som ändras. Eller hur? För att vi ska kunna verka så bra som möjligt. Så precis. Är det verkligen. Om vi tittar på samarbetsländer så vill ju ni att det bilaterala biståndet ökar och att det förstärks och att ni ser att det svenska utvecklingssamarbetet är så tunt utspritt på
på många länder. Lite grann, du snuddade lite grann där vid förra frågan också. Och vill ni se minskat antal samarbetsländer och vad skulle det i så fall innebära? Nej, det vill vi nog inte göra nödvändigtvis så. Jag tror att det kommer bli en effekt om ifall vi fick som ville så blir det en effekt över tid. Men det som vi framförallt vill prioritera om, det är ju det som idag går multilateralt eller multibi och ta tillbaka det till det bilaterala där vi har ett starkt ägarskap och där vi vet att vi kan få ut mycket. Det är ju rent förvaltningsmässiga skäl som har gjort att vi har fått en ökad tyngdpunkt på det multilaterala och bilaterala. Alltså, där behöver vi inte själva stå för förvaltningskostnaderna. Så det är lättare att lägga pengar där snarare än där vi gör själva. Och där tror vi att vi behöver få bort det ensidiga fokuset på förvaltningskronor och förvaltningskostnader i svenska biståndet. Att vi bör kunna acceptera att vi har lite ökade förvaltningskostnader för att vi vet att vi får ut bra resultat. Så vi vill prioritera om från det multilaterala tillbaka mer till det bilaterala. Demokratibiståndet. Vi har ju pratat om hur situationen ser ut i Belarus och på många olika ställen. Tanzania och så vidare. Vi ser att det blir sämre och sämre. Kambodja, ja. Vi kan göra listan ganska lång. Hur tycker du att vi ska stödja demokratisk utveckling i de länder där det blir mer och mer auktoritärt? Det här vet vi är jättesvårt. Och vi vet också att vi har en del länder där vi överhuvudtaget inte har någon stat. Alltså vi har ju hundratals miljoner från Afghanistan till Sahel som lever i samhällen, som lever i lokalsamhällen. Där det inte finns någon centralstat, där det inte finns någon rättsstat. Utan man lever under milisgrupper till exempel. Det som vi tror det är att man också måste acceptera att ibland kan vi liksom inte se en positiv demokratisk utveckling. Men vi kan bromsa en negativ. Mm. Och vi pratade tidigare om det här med att stötta enskilda demokratikämpar, MR-försvarare. Det är en viktig del. Den andra viktiga delen är att försöka stödja de institutioner som ger ett ökat demokratiskt utrymme. Alltså se till att vi har ett lite mer självständigt rättssystem till exempel. Det öppnar upp ett utrymme för de som vill verka för mänskliga rättigheter, för demokrati. Och också civilsamhället är ju viktigt i sammanhanget här, eller hur? Så att också de finns med och kunna hjälpa till med de här frågorna. Sista frågan är utvecklingsfinansiering. Och biståndet är den enda resursen som har fattigdomsbekämpning som sitt främsta syfte. Mm. Men det är bara en av flera viktiga resurser för att finansiera hållbar utveckling. Och det här är något som du också snuddat vid hållbar utveckling. Vilka förslag driver Centerpartiet för att se till att mer resurser når de mest utsatta och bidrar till en hållbar utveckling? Leave no one behind. Hur tänker ni där? Men det här tror jag är en av de viktiga slutsatserna från Agenda 2030 som vi kanske inte har tagit till oss i svensk bistånd. Alltså världens samlade bistånd kommer inte att räcka för att lösa fattigdomsutmaningarna. Mm. Utan det här måste vi använda för att kanalisera andra ekonomiska tillgångar. Det handlar dels om att se till att vi stoppar skatteflykten från länder. Att man inte kan, att inte korrumperade ämbetsmän kan föra ut pengar eller gynna sin egen livsstil på det som ska gå till att bygga landet starkare och bekämpa fattigdomen. Men sen handlar det också om att vi måste kanalisera andra finansieringskällor från det privata näringslivet och kroka arm med dem där det går och där det lämpar sig. För där har vi också en utvecklingskraft. Till exempel när vi pratar klimatomställning och grön omställning så har vi ju inte bara en ekonomisk resurs i det svenska näringslivet utan också ett oerhört kunnande som vi skulle vilja kroka in mer. Och där skulle vi vilja se att det blir lättare för den aktör från civilsamhället, näringslivet som vill kroka arm med resurserna från det staten lägger på bistånd. Mm. Att kunna göra det, att man har en väg in för att kunna säga att vi skulle vilja vara med och göra nytta i den här regionen i världen. Det svenska biståndet och utvecklingssamarbetet behöver inte skalas ner. Det behöver skärpas för att göra än mer nytta. Och det behöver växlas upp med privat kapital och privata krafter för att ännu mer kraftfullt kunna möta de utmaningar som vi ser och som har fördjupats det senaste året. Ja, här pratar du i kammaren om det som vi faktiskt pratade om precis innan också, om samarbete med privata aktörer. Ni vill öka det här. Men finns det några risker med det här som du ser? Det finns en del risker. Sen framförallt så måste man ju se att det finns områden där du inte har samma potential att växa upp. Alltså när vi pratar om projekt eller insatser för klimatomställning, ja, där kanske vi har en stor potential. På andra områden, till exempel demokratiarbete, till exempel satsningar för mänskliga rättigheter, där är det inte säkert att vi har samma möjlighet att växla upp. Så jag tror inte man ska tro att det här är liksom ett Alexanderhugg som löser precis allting, utan man måste inse att det funkar i vissa delar där vi gör. Och på andra delar, där måste det offentliga bära tyngre ansvar och där kanske man istället krokar arm tyngre med civilsamhället som kommer in med andra resurser än de ekonomiska, som kommer in med sitt kunnande, med sina mänskliga resurser där. Så jag tror inte man ska överdriva riskerna heller, utan man ska inse att det lämpar sig i vissa lägen och det lämpar sig sämre i andra. Och en viktig del där, det man ska inse att vinsten för det företagskrivning, det kan ju inte vara att man ska lyfta biståndspengar ur kassan. Utan det handlar ju om att möjliggöra investeringar som annars kanske inte hade blivit av. Att kunna vara med och dela risk och bära risk. Och det är ju där som vi har de riktigt häftiga synergieffekterna.
Ja, spännande. Vi kan väl konstatera just att kroka arm är vi många som behöver göra i de olika sektorerna och kanske också lite gränsövergripande mellan varven med näringsliv, offentlig sektor, civilsamhälle, politiker och så vidare för att vi ska kunna lösa de stora utmaningarna som vi faktiskt har framför oss. Med detta säger jag tusen tack till dig Magnus Ek för att du kom hit idag och pratade bistånd med oss och tack till alla er som har lyssnat på Biståndskvarten med Forum Civ.